haft en sån här nyare modell där de bara pratar med den, satt i en GoPro och starta, GoPro och futa, tar de bild under tiden man kör. Det fan vad den heter, den gamla modellen. Ja, men jag har inte en display baksidan. Jag tror jag filmar till och med nu. Nej, jag ser att jag kan starta den precis. Ja, vi kan köra. Men vi kör rakt fram här vänster ner så kör vi igenom byn istället. Ja, du kan köra så också.